Då ska jag bestämma den största energimängd som omsätts i lampan under 2 minuter. Jag har att effekt är detsamma som energiomvandling genom tiden. Multiplicerar med T på båda sidor så får jag energiomvandlingen eller samma som effekt gånger tid. Och våran effekt den är 300. Och våran tid den är 2 minuter. Men jag kan inte skriva 2 här för tiden ska anges i sekunder. 2 minuter det är detsamma som 2 gånger 60 lika med 120 sekunder. Så här skriver jag 120 istället. Och 300 gånger 120 det blir 36000 joule, alltså 36 000 joule. Så svar 36 000 joule.